Kärnbacken har tidigare nyttjats av Försvarsmakten och är 5,5 hektar stort. Det finns tre befintliga byggnader och området ligger ungefär 1,5 km från centrum längs med Bodån. Kärnbacken omges av både villaområden och områden med flerbostadshus, där det finns en tydlig uppdelning mellan de olika områdena. För att minska barriärerna och kontrasterna får Kärnbacken därför en naturlig roll i Boden genom att verka som en koppling mellan dem istället för att separera. Då Kärnbacken idag är i närmsta helt obebyggt har omkringliggande funktioner studerats för att undersöka behov och tillgångar för service. I närheten finns ett relativt brett utbud av service. Därför drog slutsatsen att ytterligare funktioner inte behövs inom Kärnbacken. Bodens kollektivtrafik är anknyten till Kärnbacken, vilket möjliggör hållbara transporter. Kommunen planerar dessutom utveckling av Kyrkogårdsgatan till en gata där gång och cykel prioriteras, vilket kommer minska barriären till de närliggande flerbostadshusen och ge en mer attraktiv miljö kring Kärnbacken. Gällande klimatet är framförallt vind viktigt att tänka på i kombination med kalla temperaturer. Syd- och sydöstliga vindar är vanligast förekommande och genom bebyggelse som minimerar öppna passager för vind kan ett mer attraktivt utomhusklimat skapas. Eftersom området är relativt kuperat medför det en utmaning gällande placering av byggnader för att utnyttja området på bästa sätt. Nivåskillnaderna yttrar sig som platåer, vilket blir naturliga områden att placera byggnader på. Ravinen som är belägen i den norra delen av området är en utmaning på grund av dess branta lutning. Nivåskillnaderna är en utmaning men ger också området en unik och intressant karaktär. Åpromenaden är en 3,5 km lång promenadväg längs med Bodån som är en mycket populär rekreationstillgång för staden. Kärnbacken ligger i dess ena ände och åpromenaden kan därför bli en viktig och attraktiv tillgång till det nya området. Resultatet från analyserna visade områdets förutsättningar, vilket la grunden till planförslaget. Kärnbackens huvudentré, den södra kopplingen till Kyrkogårdsgatan, leder direkt ner till åpromenaden och den offentliga platsen via den bevarade försvarsmaktsbyggnaden som är medelpunkten i området. Områdets befintliga träd har bevarats så mycket som möjligt för att behålla områdets karaktär. Träd har också adderats för att minska buller samt skapa en mer privat känsla mellan tomter. De offentliga platserna i Kärnbacken ska fungera både för boende i området men också för resten av Bodens befolkning. Ravinen utvecklas till en lekplats och vid ån skapas en offentlig mötesplats med sittplatser som utnyttjar höjdnivåerna, årummet. I den nya strukturen följer bebyggelse och kvartersgator platåerna som går parallellt med Kyrkogårdsgatan. Den sluttande terrängen ger även en unik kvalitet i att bostäderna har utsikt till ån. Så terränghus placeras där sluttningen är extra brant. Ravinen används till att skapa en spännande lekpark i form av en naturlig hinderbana. Nivåskillnaderna på Kärnbacken utnyttjas för att skapa balans mellan privat och offentligt. I sektionen syns det fyra rader bostäder som området innefattar mellan Kyrkogårdsgatan och Bodån. Kvartersgatorna är 5,5 meter breda och där samsas gående och cyklister med biltrafik i låg hastighet. Höjdskillnaderna i området bidrar inte bara till att fler har utsikt till ån utan möjliggör också fler soltimmar då lutningen minimerar skugga från ny bebyggelse. Åpromenaden byggs vidare över ån på en ny bro vid de gamla brofästena samt en ny sträcka på andra sidan ån tillbaka mot centrum. Promenaden sträcker sig då via bostadsområdet med årummet och lekplatsen i ravinen och sedan tillbaka till centrum, antingen längs med den nyutvecklade promenaden på andra sidan ån eller via Kyrkogårdsgatan. Med hjälp av åpromenaden blir Kärnbacken en plats som besöks även av människor från andra delar av Boden. För att skapa ett integrerande Kärnbacken föreslås en blandad typ av bebyggelse. Längs Kyrkogårdsgatan byggs radhus, vilket bidrar till att skapa en känsla av stadsgata. Utöver radhus består Kärnbacken av villor på tomter av olika storlekar, vilket möjliggör för människor med olika ekonomiska förutsättningar att bo på Kärnbacken. Önskvärt är blandad äganderätt av fastigheterna
där det finns möjlighet att både äga och hyra sin bostad. Åpromenaden är en trygg plats då närliggande bostäder är väl synliga. Dessutom skapar synligheten en varierande miljö då både ån, bostäder och ravinen är synliga. Från huvudentrén via Kyrkogårdsgatan är den bevarade försvarsbyggnaden synlig, vilket knyter an och skapar fokus på områdets historia. Från bron via åpromenaden fås en tydlig överblick över området där årummet, bostäder och den bevarade försvarsbyggnaden är väl synliga, vilket ger ett inbjudande och lättillgängligt intryck. Höjdskillnaderna utnyttjas för att skapa en varierande hinderbana i naturmiljö för barn bosatta i Kärnbacken. Den blir även en naturlig målpunkt längs småpromenaden. Den fungerar lika bra under vintertid då den dessutom kan användas för pulkaåkning. Längs med åpromenaden är gränsen mellan den offentliga promenaden och trädgårdarna tydlig. Men bostäderna berikar promenaden och skapar en tryggare och mer livfull miljö. Årummet är en av de offentliga platserna i Kärnbacken och ligger i direkt anknytning till åpromenaden. Här kan människor mötas och njuta av naturen och vattnet i vändpunkten av åpromenaden. Platsen kan utnyttjas året runt, till exempel grilla en solig vinterdag. Den bevarade byggnaden har byggts om till ett radhus, vilket behåller Kärnbackens historiska koppling till Försvarsmakten och blir områdets medelpunkt.